Okej, så vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Okej, och den här banan innehåller... I thought you might enjoy a challenge for once. Den här banan innehåller... Drack för häftigt, ursäkta. Emergency airdrop. Svett. Yoga. Kall svett. Och sen det där vet jag inte riktigt vad jag ska komma på. Vad är det där, Johan? Vilken? Den där. Den där man blir skjuten av en turret. Ja. Friendly fire. Ja, det är det. Okej. Okay, unfriendly fire. Och fy tusen, inte en till sån här. Men den här har vi kört ju. What? Ja. Ja, men vi har nog inte kört dem när vi har spelat in. Den här. Men den här var inte jättelång tid sedan vi körde. Den här ser väldigt vass ut. Ah! Johan, du måste ha med dig portalen in på något sätt. Då måste ju du skjuta in mig. Ja, just det. Så kan jag göra. Au! Smidigt. Och sen, Johan, litar du verkligen på mig på det här? Jag var väl helt värdelös på det här. Jag litar fullt på dig. Andra hållet! Det börjar bra. Okej. Okay. Vad ska du ens göra där uppe? Ja, dit ska jag kan inte få med portalen hit på något vis. Jo, nu kan jag ju sätta så. Åh nej! Så, Röd bakom dig. Upp! Johan. Ah, David, andra hållet! Hänger på dig, Johan. Var? Ovanför dig. Ah, andra hållet. Ovanför dig, Johan. Så ja. Vad gör du? Wow, okej. Okay. Ja, framåt. Det var den jag försökte skydda dig ifrån. David! Nu vill jag testa. Uh-huh. Det är rätt kul att stå och styra. Kontroll över någon annans liv. Det är fel håll, Johan. Det är fel håll. Jag såg min bakdel komma ut ur en djup. Det var en väldigt skum känsla. Kan tänka mig det. Här är inga farliga saker. Ovanför dig nu. Klämmer den? Nej, den klämmer. Nej, inget klämmer. Det är här. Nu klämmer det här. Mhm. Nu klämmer skon. Ah, wow! What? Du bara... Oj då. Kunde du inte rädda mig eller något? Oh, det. Du kunde ha satt en portal ovanför dig. Ja, just det. That's what. Oh, det. Oh, det. That was not nice. Den där jäkla liften alltså. Oh dear. Vadå jäkla liften? Den gick så sjukt långsamt. Den gick så sjukt långsamt? Ja. Det var därför vi började säga oh dear. Ja. Alltså den gick sjukt fort. De som gick på marken under oss gick fortare än vad den här liften gick. Johan, rädda mig! Oh no! Nej! Så, nu är det okej bra. Nej, nu är det bra! Och så säger du! Oh shit, där är du! Oh no! I will save you, little one! Läser du Aaron på engelska? Nej. Okej, nu måste du köra baklänges, Johan. Kör baklänges! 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 Uff.
Usch, det var en riktig nerv. Turken är ond, Johan. Target lost. Vad snabb jävel. Där har du. Där har du någonting. Lyft bort. Ah, oh, wait! Du har disablat... Du disablade... emancipation grillen. Jag kan åka rakt igenom till dig. Titta, nu får jag in en turret till mig. Titta, om jag gör så här. Du får kuben också. Geronimo. Du disablade jag emancipation grillen. Bara bara rör inte en fena, okej? Okay? Så, bra. Men vi ska inte ens hit, Johan. Au, what? Vad du jag? Vad du jag? Vad kan jag möjligtvis ha dött av? What? Came alive! Kom igen, Johan! Vi har haft ihjäl han! Ja, där! Han är liv! Har du dödat honom? Jag har nu sett han på allt där. Ja. Den blåa. Den ljusblåa. Ja, det har jag. Mm. Sätt den där. Så kan jag komma över. Men vi vill inte ens hit. Inte utgången där. Nej, utgången är bakom dig. Oh. Så på något sätt måste jag ut härifrån med kuben. Åh, nej. Alltså, bara hoppa rakt in i den, vänta. Go. Vänta. Vi måste ha med han. Han är skadad, vi måste till sjukhuset med han. No! Kommer efter med riset, Johan. Mm. The Aperture Science, Science Corn. Corn. Rice. Rice. Corn rice. Mm. Nice price the rice. The rice of the corns. Rice of the corn. Go down there. No. Nej, vi måste ha med han, Johan. Vi måste få tag i han. Oh no, he's stuck. Han har buggat fast i väggen. Knuffa till honom. Han är igenom. Jag låter kuben gå och sen tar vi han istället. Jag har han, Johan. Kan du ta han? Ta han, Johan. Kan du nå han? Johan, kan du nå han? Nej, jag kan inte nå han. Jo, vid plattformen. Du tar han vid plattformen. Okej. Okay. Ta han. Ta kom han, Johan. Igen! Nej. Du kör mig lite längre in. Du kör mig in under plattformen så kan du istället... Mm-hmm. Ta han, Johan! Nej. I cannot do it. Vänta, titta. Jag ska säkert fossla er ut härifrån. Jo. Mhm. Redo, David. Här kommer bli ditt livsåktur. Jag förlorat han. Han har sitter fast på kuben. Jag har han. Wow! Kuben flög sin kurs. David, kuben är där borta. Där den ska vara, bra. Hajja! Bara hoppa igenom mina portaler där nere. Och måste dra med han. Ja. Han kommer att bli grillad. The Emancipation Grillen. Var är han? I have lost him. Du kan åka tillbaka och hämta honom om du vill. Hur då? Ah. Här ligger han. Jag hämtar honom. Det är ingen fara, David. Stå där du är. Dumpa han i hålet. Hoppas att jag... Yes, det funkar. Go!
jag tappar honom, eller hur? Mm. Skit. Vi måste ha honom. Jag vet hur jag ska göra nu. Det är lugnt, Johan. Jag fixar det här. Sen om du bara går igenom hålet igen så kommer du ut. Det är lugnt. Bara gå igenom där så kommer du ut på plattformen. Oj. Oh no! Du har han. Oh wow, what the what? Okej, okay, jag är beredd. Nu kör jag. Gör det. Jag trodde att du skulle slänga honom först. Jag fick han! Sorry friend. Ska du slänga ner honom? Ja, det gör vi. Där kan han leva vidare. You will have a better life there. Hope you survive. Please refrain from doing those childish gestures while you are up. Han överlevde, Johan. Han överlevde. Han ligger där nere. Det var inget alls långt fall. Det var inget långt fall. Nej. Jag försöker komma upp och titta över kanten. Ja. Det är i vägen. Akta dig, Johan. Akta dig, vänta. Akta dig. Nej, det går inte. Det är som Black Ops. Hela Black Ops är gjort så. Ja. Det är det som syg med Black Ops. Nej. Det finns så mycket mer som är fel med Black Ops. Ja, men det är en av sakerna. Det fanns sån jätterolig ställe man kunde gå till på Black Ops. Vad var det för ställe? Så man kunde ställa sig, det var på Nuketown, så kunde man ställa sig i sånt hörn. Så kunde inte hundar nå en. Så alla hundar bara samlades runt en. Och så bara stod de där skällde. Vilket hörn var det? Det var ungefär där vid B-flaggan har jag för mig. Jag minns inte vad B var. Nej, de var liksom mitt i skiten. Ja, där vid bilen. Mm. Så det var typ ett hörn där. Oj. Wow! Den här var långt. Jag tycker om att falla i rör. Oh shit! Lite fukt där, David. Tack. Puppy put make your shield. Ta din, eller ta din sån grej, Johan. Min sån grej? Den. Jag kan inte... Ah. Puppy put make your shield. Ready? Och jag har sett Blue Sea, så. Jogs Crest. Fast de heter egentligen Blue Seafoes. David, skydd! Oh crap! Du överlevde. Yes, I survived. Nu, jag är liksom lite fast här. Det var inte så bra, kan man. Och jag är väldigt fast, jag med. Du får komma tillbaka. Jag kan ju inte komma tillbaka. Du kan dö! Hur då? Jag kan inte hoppa över det här jäkla staketet. Jag kan... Fast det skulle inte hjälpa med någonting. Alltså, jag har inga portalytor här heller eller någonting. Jag kommer, Johan. Det kom inga då. Men hit ska vi. Ja. Men då var det ju inget problem. Nej, men grejen var ju att jag trodde att det skulle komma andra och skulle du bli dödad. Aha. Oj då. Puppy port to make you shield. Då har vi sett puppy pop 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 p
Au, David. Okej, vad gör vi nu? Nu. Så hoppar vi. Geronimo! Ja. Shit, det känns verkligen. Det känns som vi har gjort det här. Ja, vi har gjort det här. Det var inte så. On cam. Nej, så inte det. Nej, det gjorde vi nog inte förresten. Men vi är likadana när vi kör off cam så. Ja. Vi är inte mindre urflippade för er. Nej, jag tror inte det. Är att vi liksom sparar på våra urflippningskrafter till virus. Nej, vi är liksom vi... always urflippade. Ja, alltså Johan, jag tror vi ska dit. Vart? Du står och viftar med flaggan som du var en hund och viftar med svansen. Du kunde sa det du. Puppy put me a shield. Ah, här var en dörr. Kan vi öppna dörren? It's a door! Kan vi öppna dörren? Nej. Inte. Bara, jo, i kampanjen kan man om det är meningen att man ska öppna dem. Fast det är inte en sån här dörr då. Det är en sån, vi måste göra så här. Du vet, sån nödutgångsdörr med en sån stor grej över hela handtag över hela dörren. Okej, då har vi Geronimo! Men du vet en sån dörr, Johan. De kan man öppna i single player. Okej. De som har såna stora branddörrsgrejer. Strafe! Yes. Yes. Titta här, ser man min gula portal. Ja. Genom där. Det här minns jag. Fast jag minns inte hur man ska göra, men jag minns att det var där. Oj, kolla! Oh, hej! Hej! Vad menar Puppy Poto? Ja, jag kanske kan få tag i dem på något sätt. Ja, jag kan få tag i dem. Kan du? Ja. Lol. Så, kör vi. Jumping in the sky. Vad gör du? Jumping requires always a possibility of failure. Shock Norris. It's a hunter. But when Shock Norris doesn't hunt. Hunting requires always the possibility of failure. Vi har det så mysigt. 12 million Geronimo! People in the world of Warcraft. Oj då. Because Chuck Norris allows them to live. David, au, sköld. Jag tog ut dem. Men, spelar ingen roll. Du ska inte ta ut dem, du ska bara skölda av dem. Nej, jag ska ta ut dem, jag vet hur jag ska göra nu. Du måste ta dina grejer, Johan. Va? Visst stod det. Kolla. Här till vänster stod det ett par turrets. Du har dratt för en skärm där. Glädjade inte om dem. Hon blev sur på dem. Eller så skulle de gå och lägga sig. Mm. Det är deras sådana nattgrej. Visa nattlampa. Hopp. Sköld! Fan, då vill vi hjälpa inte. Jag löste det. Ja. Skitbra lösning, hörru. Ja. Titta, jag dödar allihopa. Die, potato. Som killstreak 5 predator missile. Ja. Det här är på Sätt en här. Har du lagt upp alla dem? Nope. Då går vi in. Nej, Johan! Det är ett sånt här rum! Du viftar så glatt på din... Nej, jag har den, Johan! Jag har den! We have to destroy it! Ska du se din stamp-dampa? Jag ska först se din stamp-dampa. Du gör man så här. Nej. Do the city stamp dance! Jag flör av den. Jag vet. Vi kan köra hockey. Titta här, de har siffror, Johan. De har kört hänga gubbe. Nej, de har kört typ
Oh, ett keep 6202 offline. Titta, vi kan köra hockey. Vänta, titta. Ah! Ah! Vänta, om vi lägger ut pucken på golvet. Okej. Okay. Den här tavlan är mitt mål. Ditt mål är... Mellan de här två pinnarna. Mhm. Nej, mellan den... Den... Vänta. Den och den. Okay. Så det är liksom mer rakt över, okej? Okay? Mm. Och så sparkar man på den. Ah, spark! Spark! Man kan också göra så här. Dunken! Nej! Nej, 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 det är fusk, mål, det är fusk! Mål, mål, mål! Nu ska vi... Johan, vi måste göra oss av med den. Wee. Hui! Den försvann. Jag kastade bort den. Nej, det kom bara nya! Jag kastade ner den. Nej! Nu, jag vill se när den kommer. Jag ska försöka hålla den inne i maskinen, Johan. Nej, det gick inte. Let's get it over with. Ja, vi tar livet av oss istället. Men vänta, vi kanske ska läsa här först. You did it. You powered on the system. I'm fully connected. Det här gör ingenting. I can see everything. Titta, hon kan se allt. See, nothing bad happened. Excellent. Oh, what? Det där var ju bad. Inte ens en förvarning. Det var väldigt styggt. Nu var vi klara med den nivån. Och så nu ska vi till sista. Du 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 du. Du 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 du. Hucka lucka lucka lucka. Det är gels va? Ja. Och sen är det... Men sen är det slut. Nej, sen så ska vi ju göra den där grejen som vi inte ska avslöja. Det är en sista grej man gör. Saving the humans. Alltså jag försökte ju få dem att inte avslöja vad. Tack för att men, du... Men det säger, det har de sagt i jättemånga episoder att vi ska göra det, Johan. Wow, titta det är glastuva här. Jag visste du inte det. Nej, men alltså de kom ner helt långt. Ja, jag det gör de varje gång dig. Vi dör. Jag kunde se dig. Det gör de varje gång vi dör. Ska vi ta mobility gels nästa gång eller? Ja, så det här var det för det. Och hej då allesammans, hoppas vi ser er nästa. Kommentera, gilla, vi älskar när ni kommenterar. Så gilla massor, favorisera gärna. Det hjälper väldigt mycket. Vi kämpar på med kanalen, vi tycker det här är skitkul. Så hej då allesammans. Hej då. Hej. Bye. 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 Bye.